Hej, jag heter Åsa och jag är IT-pedagog på Läranderesurscentrum på Högskolan Kristianstad. I många kurser vill kanske lärarna att du ska föra loggbok. De kan kalla det för loggbok, de kan kalla det för reflektionsdagbok, för kurstankar, för eftertankar eller något annat namn. Men i grunden brukar det handla om samma sak. Det brukar handla om att efter ett avsnitt i kurslitteraturen eller efter ett seminarium eller en föreläsning så skriver du ner vilka tankar det du varit med om väckte hos dig och vilka slutsatser du dragit eller vilka frågor du ställt. Att skriva är nämligen ett sätt att göra sina tankar synliga för sig själv. Och genom att du skriver ner vad du tänker så har du också möjlighet att gå tillbaka senare under kursens gång eller ännu senare i din utbildning och läsa det du skrev och fundera och tänka samma tankar igen men med nya erfarenheter och nya perspektiv. Och på så vis är det ett väldigt bra sätt att jobba med sitt lärande. Så oavsett om det krävs av dig eller ej så tycker jag verkligen att du ska prova att föra loggbok under din utbildning. Du kan ju välja ut någon delkurs där du börjar och försöker att föra loggbok efter varje moment i delkursen. Men det är väldigt lätt att bestämma sig för det här och tycka att ja, det låter väldigt bra att föra dagbok. Men sen är det mycket svårare att få det att bli av. Och det är det jag ska prata om idag. Lite olika knep för att få skrivandet att bli av. Olika verktyg att använda. Och här gäller det för dig att du ska hitta det som du trivs med. För det är bara så skrivandet kan bli en vana. En del trivs alldeles utmärkt med att skriva i en anteckningsbok eller ett kollegieblock. Själv tycker jag det är väldigt viktigt att det är en bok som är snygg. Jag gillar den här som har små nyckelpigor på sig till exempel. Och en bok av papper är också bra på så vis att den kan man ha med sig i väskan. Och batteriet tar aldrig någonsin slut i en pappersbok. Men en väldigt trist sak med en bok av papper det är att den så lätt kommer bort. Och därför kan det ibland vara en bättre idé, åtminstone för mig, att föra loggboken på datorn. För om du för loggboken på datorn och om du för den på en nättjänst, då kan den inte komma bort. Du skulle kunna glömma bort ditt lösenord, men den finns ju där någonstans i molnet och det är bara att leta upp den och komma ihåg lösenordet och fortsätta skriva. Ett vanligt sätt att föra loggbok via nätet är att använda en bloggtjänst. Det finns flera olika och två stora reklamfria tjänster är WordPress och Blogger. För skolrelaterade bloggar finns det också en tjänst som heter skolbloggen.se och det är den jag själv använder för min officiella blogg. Men det kan ju verka lite läskigt att föra dagbok så öppet på nätet så att alla kan läsa. Det är läskigt i början, men det kan ge enormt mycket. Min egen erfarenhet, och jag har många vänner som delar den erfarenheten med mig, det är att när man skriver i en blogg och så småningom får bloggbesökare som kommenterar, då får man en möjlighet att fortsätta tankarna på ett helt annat sätt tillsammans med andra. Så törs du så rekommenderar jag väldigt varmt att du provar att använda en blogg och att du låter den ligga öppet. Men om du tvekar så finns det i de allra flesta bloggtjänster möjlighet att göra sin blogg mer eller mindre hemlig. Du kan helt enkelt bara göra så att du låter den ligga dold så att ingen som inte vet länken kan hitta dit. Eller du kan välja att göra den helt skyddad med lösenord. Det finns olika varianter. Det är väldigt enkelt att komma igång och blogga. Du kommer att hitta gott om hjälpsidor på de olika bloggtjänsterna. Och söker du på nätet så hittar du ännu mer hjälp med hur du kommer igång med en blogg. Själv trivs jag numera allra bäst med att föra loggbok i mobilen. Mobilen har jag ju alltid med mig och det är väldigt mysigt att sitta i soffhörnet på kvällen och knappra på mobilen och skriva lite loggbok. Jag har både hemliga och öppna loggböcker i min mobil och jag har både sådana som jag för direkt i mobilen och sådana som jag har kopplat till olika bloggar. För de allra flesta stora bloggtjänster de har även en mobilapp både för iPhone och för Android så att det är enkelt och smidigt att använda mobilen för att skriva blogg. Om du vill föra loggbok på nätet men inte gillar bloggar så är Penso ett ganska roligt alternativ. Penso gör sitt bästa för att se ut som en traditionell dagbok, men på nätet och du kan göra din dagbok helt hemlig om du vill. Ytterligare en kul tjänst att känna till är en som heter 280 Daily. Och som namnet antyder så är den tänkt för dig som vill skriva varenda dag, men den är begränsad till 280 tecken om dagen. Och tanken är helt enkelt, skriv gärna kort om du vill, men vänj dig vid att skriva någonting kort varenda dag. En trevlig grej med 280 Daily är att du väldigt enkelt kan exportera hela din loggbok som en PDF.
Det finns också en möjlighet att skicka den och få den som tryckt bok, men det har jag inte testat. Men PDF-skickningen funkar bra. Men nu ska jag visa ett praktiskt exempel, och då har jag valt en tjänst som heter Posterous som jag har tänkt visa. Och anledningen till att jag har valt just den, det är att den går att använda på så många olika sätt. Den går att ställa in så att den är helt hemlig. Den går att dela med en liten grupp. Den går att lösenordsskydda. Och du kan göra och den går också att använda som en helt vanlig traditionell öppen blogg. Och Posterous har också mobilappar både för Android och för iPhone som gör det smidigt att använda den i mobilen. Posterous hittar du på posterous.com. Och när du kommer till sidan för första gången så hittar du här uppe en ruta där du kan välja att anmäla dig som användare av Posterous. Jag är redan Posterous-användare så jag tar och klickar på login. Och så loggar jag in med mitt användarnamn och lösenord. Och eftersom jag redan är igång som Posterous-användare så får jag upp mitt senaste blogginlägg eller min senaste anteckning här. Men om vi tar och växlar över till knappen Spaces så ska du få se hur jag skapar en ny space eller ett nytt område på Posterous. Jag gör helt enkelt så här att jag tar och klickar där det står Create a new space. Och sen väljer jag vilken typ av space jag vill göra och jag tar helt enkelt första alternativet blogg. Det spelar inte så himla stor roll vad man tar här. Utan jag går vidare på Next. Och sen kommer jag till en ganska viktig ruta. För nu så kan jag välja om jag vill att den här ska vara offentlig eller om jag vill att den ska vara privat. Även det går alldeles utmärkt att ändra i efterhand. Men jag tar och börjar med att sätta den här som privat i alla fall och så får vi se om jag ångrar mig senare. Och sen går jag vidare till nästa steg. Och här får jag skriva vad den ska heta. Och jag tror jag tar och kallar den här för kurstankar P1234, för det heter min kurs. Och sen går jag vidare till nästa. Och sen kommer en sån här riktig favorit för mig där jag brukar kunna fastna hur länge som helst. För här kan jag nämligen välja hur jag vill att den ska se ut. Det finns inte jättemånga utseenden att välja på här, men senare så kommer jag kunna välja bland ytterligare. Jag tycker den här gula är väldigt skojig så jag tar och väljer den. Och sen tar jag och klickar på Finish. Och då får jag välja vad jag vill göra nu. Och jag tar och väljer att jag vill börja med att skriva mitt allra första inlägg med en gång. Så jag klickar på Start Posting och så skriver jag min första lilla kurstanke. Och när jag har skrivit klart så klickar jag på Publish längst ner på sidan. Och genast så kan jag se hur det ser ut i min nya blogg, eller min kurstankeblogg, som än så länge är privat, för det satte jag ju att den skulle vara. Jag klickar här, okej, got it, det vill säga att jag har fattat att det här är publicerat. Och sen så tar jag och klickar på Manage för att komma tillbaka till inställningarna. Och här inne på inställningarna så finns det en massa olika saker som jag kan göra. För det första, och det är kanske det allra viktigaste, så hittar jag själva adressen till bloggen här. Den adressen behöver jag ju naturligtvis ha om jag vill kunna ge den till någon som jag vill ska kunna läsa min blogg. Men jag behöver också ha den ifall det är så att jag själv vill kunna komma till bloggen utan att logga in på Posterous Spaces först. Så den adressen är bra att kopiera eller att skriva av så att jag vet den. Och jag kan ju när som helst hitta den igen genom att logga in på Posterous Spaces och så klicka på Space och gå in på just den space som jag vill hitta. Sen kommer jag efterhand att få en lång lista över mina olika inlägg här och just nu har jag bara ett enda inlägg. Men här ute i kanten så har jag också en massa olika inställningar jag kan göra. Och här finns mycket och du kan gå in här och botanisera själv på en massa olika saker. Men det jag tänkte att jag i alla fall skulle visa är något som heter Privacy Control. För på Privacy Control, där kan du bestämma ännu mer hur du vill att din blogg ska vara åtkomlig. Och här skulle jag ju naturligtvis kunna göra så att jag väljer att everyone ska kunna se den. Alltså att den ska vara publik. Och då betyder det att alla som hittar till bloggen kommer också kunna läsa i den. Eller den andra standardinställningen som jag fick när jag skapade den här spacen är att bara människor som jag väljer får lov att se den. Och i så fall så är det så att jag måste klicka här för att lägga till medlemmar som ska få lov att läsa. Och klickar jag på knappen Add Members så får jag lägga till e-postadresserna till de som jag vill ska kunna läsa på min space eller i min blogg. Man kan välja att kalla den för antingen space eller blogg, vilket man vill. Och som du hör är jag lite förvirrad, för jag är van vid att kalla det här för bloggar. Men Posterous har nyligen bytt namn till Spaces och då försöker jag vänja mig vid att använda det namnet. Så kalla det för blogg eller kalla det för en space eller kalla det för vad sjutton du vill. Det viktiga är ju att man skriver. Så om jag vill så kan jag här lägga till e-postadressen till folk som jag vill kunna bjuda in till min space.
Och då kan jag också välja om de ska vara followers, det vill säga om de bara ska få lov att läsa vad jag skriver. Eller så kan jag faktiskt också välja att de ska få vara contributors, det vill säga de ska också få lov att skriva i min space. Så Posture of Spaces är också tänkt för att man ska kunna bygga upp någonting där man samarbetar om en sån här yta. Och det är rätt så bra att känna till att det går att bjuda in till exempel kurskamrater och skriva i samma space tillsammans med mig. De som jag skriver i e-postadresserna till, de kommer att få ett mail och sen så behöver de gå till Posturus och där behöver de anmäla sig som medlemmar på Posturus för att kunna logga in och skriva eller läsa. Men det kan ju vara lite bökigt det där för folk om de är tvungna att anmäla sig för att kunna läsa vad jag skriver. Så det finns en tredje möjlighet, men den hittar man inte precis när man skapar sin space, utan den hittar man bara ifall man går in på sin space och sen väljer privacy control. Och det är den som ligger här lite längre ner. People who know the password, private password protected. Om jag väljer den så kan jag sedan hitta på ett lösenord för min space. Jag hittar på lösenordet kurstankar. Säg det inte till någon. Jag hittar på lösenordet kurstankar och sen så går jag allra längst ner och sparar. Och då blir det faktiskt så att för att kunna läsa mina kurstankar så räcker det att man vet den här hemliga adressen och att när man kommer till den sidan så skriver man in det som är mitt lösenord för mina kurstankar. Och på så vis så kan jag ju dela med mig på ett lite enklare sätt till folk utan att de ska behöva anmäla sig och logga in. Det finns ytterligare en massa inställningar här att göra, men som sagt var, titta igenom dem själv i lugn och ro. Det här räcker alldeles utmärkt för att komma igång och blogga på Posturus. Eller för att komma igång och spacea på Posturus. Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det för. Man kan spacea eller man kan blogga. Men man kan, det viktiga är som sagt att man gör det ofta. Det finns också en mobilapp för Posturus. Och när du loggar in i den så kommer du åt alla dina spaces. Och du kan välja en space och sen så bara genom att trycka på knappen post. Så kan du börja skriva i just den spacen. Och är det då så att det är en space som du har gjort lösenordsskyddad så kommer givetvis det du skriver också att bli lösenordsskyddat. Och vill du lägga till en bild eller en annan fil så gör du det med den lilla plusknappen uppe i hörnet. Men som sagt, det spelar ingen som helst roll ifall du väljer att använda Posturus Spaces eller om du väljer en av de vanliga traditionella bloggtjänsterna eller om du väljer en skrivbok av papper eller vad du gör. Det viktiga är egentligen bara det. Kom ihåg att skriva lite grann under tiden som du går din kurs. För du har så oerhört mycket tillbaka om du gör det. Lycka till med dina studier. Hej då!